första prövningen blir ett tufft test som kommer visa vem som har de kvaliteter som krävs för att bli nästa idol. Och vem som inte alls pallat rycket. Och först ut, Erik. Som ju juryn snappar upp i Göteborg. Du har levt jättemycket på ditt utseende och ditt vackra leende och du har aldrig behövt kämpa sådär med det. Vanlig, ren svensk avundsjuka pratar om. Ja, precis. Så du är en sån snubbe som man inte vill tycka om, Erik. Men som man tycker om när du sjunger. Like a fool I went stay too long. Now I'm wondering if your love's still strong. Ooh, baby, here I am. Signed, sealed, delivered, I'm yours. Yeah, yeah. Then the time I went and said goodbye. Now I'm back and not ashamed to cry. Ooh, baby, here I am. Signed, sealed, delivered, I'm yours. Oh yeah. Now here I am, baby.